Serien Grönvitt möter sponsras av Ålandsbanken, Minimax och Holmbergs. Hej Kricke, välkommen hit till Wiklöf Holding Arena. Tack ska du ha. Jag vill lite höra när, om har du något minne från när du har startat din fotbollskarriär? I vilken ålder? Jo, det var när jag var 7 år då, som jag började spela med ett lag, IFK. Jag minns att, för då började just den här ungdomsverksamheten, först när man var 7 år gammal, nu började väl när man är 5 då, men då minns jag att jag bara väntade i skolan på att det skulle komma upp en lapp på, för att visst, jag hade hört det sen tidigare då, att det kommer upp en lapp då på anslagstavlan när väl de här träningarna börjar köra igång. Så sen kom den då till ganska snabbt då, efter man hade börjat skolan, och då kunde jag börja spela. Och det var ett gediget fotbollsintresse, hör jag redan från start. Ja, nu var det så. Jag hade ju spelat hemma också såklart tidigt innan det också. Så att vänta bara på att få börja spela i IFK. Var kommer du ihåg din första träning? Var var den? Ja, jag tror att jag kommer ihåg att det var väl på grusplan, alltså Ytternäs skola, just där övre sidan. Så att det är knappt en grusplan. Jag har för mig att var det Tom Sjöblom, en av tränarna där. Men jo, jag minns det. Det är bara damma. Något konkret tips till dagens ungdomar? Om man verkligen vill ta sig till IFK Sala och gå vidare som du då ut i världen? Ja, det har jag väl. Du behöver ju träna väldigt mycket nog. Så är det. Alltså om vi ser här till... Jag börjar, det är klart att man... Det viktigaste för oss som tränare och föräldrar också, att liksom bibehålla det här intresset för sporten. Det är ju jätteviktigt. Så att det handlar alltid om att hitta en balans mellan att pusha och också kanske ibland ta ett steg tillbaka ibland ifall det blir för mycket. Men du behöver träna mycket för att bli bra på fotboll, så är det ju absolut. Sen finns det ju också olika stadier, alltså i uppväxten. Jag tänker till exempel på den här tillväxtspurtfasen där egentligen det kan gå ner en del och du kan bli sämre och du kanske inte riktigt har samma snabbhet till exempel eller förmåga att koordinera kroppen sådär. Så att, och då kan du gå ner i prestation, och då är det viktigt där också att bara komma ihåg det, att det är en fas som går över och att du kommer att komma tillbaka. Och jag minns själv när jag var i den fasen så tappade jag ganska mycket faktiskt. Och det var inte så att jag slutade, men ändå att jag funderade lite på att sluta. Men jag höll i det där och sen så började det gå upp. Vilken ålder pratar vi om då? I vanliga fall, även om det här är förstås på individuell nivå så. Ja, för pojkar är det runt mellan 13, 15 till 14 år. Så, och för flickor är det lite tidigare, ett par år tidigare. Ja, så att det är bra då för föräldrar då att... Framförallt kanske där att förstå att den här fasen kommer att komma. För vissa påverkas mer än andra, men att man bara vet att det går över. Ja. Du som då är, du Kricke som är inom fysträningen idag och så här, ser du någon skillnad på hur viktig den biten är redan från yngre ålder i dagens ungdomsfotboll kontra när du då var ung och spelade själv? Jag tror att just alltså, om man kan börja med liksom fotbollsträning, och där handlar det ju framförallt om att liksom bara träna fotboll och att de inspireras av det och tycker att det är roligt just i de åldrarna. Men sen är det väl just det här, den här fysiska aktiviteten utanför fotbollen som väl nog ändå har förändrats. Jag minns ju själv, man var ute och spelade och lekte och gjorde allt möjligt. Va? Så att den här totala mängden fysisk aktivitet, om man ser över liksom en vecka, så ser väl antagligen lite annorlunda ut nu jämfört med tidigare. Men det är viktigt att vi försöker nå en högre aktivitet där hos de här barnen, för att det utvecklar sådana egenskaper som man sen senare kommer att dra nytta av som fotbollsspelare. Och sen också såklart, det är ju den ena sidan, sen den andra sidan där att det också bidrar till att förhoppningsvis i alla fall att man ser fysisk aktivitet som en naturlig del av livet som är nyttigt för en sen också senare ifall man inte spelar fotboll längre någon gång. Men just den här mångsidigheten du får av att träna fysiskt på liksom olika sporter, lekar och sånt, så är det viktigt att få en tillräcklig mängd av också i tidiga år. Tack för det här, Kricke.
Om 2 veckor är Grönvitt möter tillbaka. Då är Mika Niskala gäst.